Det här är Vindens surfvecka, torsdag 2 mars. I veckans avsnitt, syltvågor, surfgubbar och såklart slater. Vi befinner oss ju mellan två surfperioder för tillfället, i det där konstiga vakuumet som uppstår när solen skiner, det är vindstilla, några grader över nollan och alla är ute och promenerar och är glada. Till skillnad från oss sura surfare som bara längtar efter nästa lågtryck istället, här på västkusten lämnar vi en platt vecka bakom oss, men ändå med ett litet, litet hopp om småvågor i helgen. Mer om det som vanligt i slutet av programmet. Tills dess får vi minnas tillbaka till det förra swellet när det såg ut så här. Och så här. Men kanske framförallt så här, när Jonathan Strömberg hittade någon slags vänster som såg ut som en pumpande vågmaskin. Men, vad passar bättre när det inte är någon surf här hemma, än att kolla på surf från andra ställen? Så vi kastar oss direkt in bland veckans vågor. Jag har scrollat upp och ner längs instagramstranden i jakt på den bästa piken. Det här är vad jag paddlade in i den här veckan. På tredje plats har vi den här drönardrömmen från södra Kalifornien. Det är Corey Pinto som rullar ner för en slökulle för att sen omedelbart dra i handbromsen, lägga sig i omkörningsfilen och sätta båda fötterna på gasen. Tre pers i vattnet i Oceanside, där det här klippet kommer ifrån, känns ovanligt, men antagligen stannade resten av solskenssurfarna hemma när vattentemperaturen för en gångs skull krävde både luva och skor. Apropå kyla, på andra plats, från Takasu i Japan, kommer den här meditativa backside-matningen på fryst vatten. Snösurfaren med den täta stänsen heter Ushida Toshinori, och brädan som ser ut som en sockerrätta heter Varsågod ta mina pengar. Helt snöfritt är det dock på veckans första plats. Där hittar vi den här australiska miniglidaren från utsidan ända upp till sanden. Den här vågen ligger väl egentligen i helt fel ända av Queensland med surfmått mätt. Men just den här dagen såg den betydligt mer inbjudande ut än de berömda myrstackarna där i statens södra delar. Vi har såklart en bubblare också, nämligen den här vågen som får ett dramatiskt och olyckligt slut, men även en oväntad vändning. För vid första tittningen så kanske det bara ser ut som en sån där vanlig surfgubbe. Han är bara ute och gubbsurfar lite jämfota. När plötsligt en tjej på en orange bräda dyker upp i ögonvrån och förstör hans våg. Och antagligen sin orangea bräda samtidigt. Åh, alltid ska någon surfbrud komma och förstöra när man bara vill gubbsurfa lite jämfota. Åh, vad störigt! Men, om du tittar noga precis i början av klippet, vi kan pausa här, så syns det faktiskt en tredje surfare längst till vänster i bild, som gubben alltså först förstörde vågen för. Vi får hoppas att tjejen skickade ding till gubben, och om du har ett bättre exempel på omedelbar surfkarma så får du gärna säga till. Tills dess behåller jag den här och uh, kör den om och om igen. Okej, okay. det här var det bästa av det korta. Nu till något längre, nämligen veckans video. Filmen jag vill tipsa om den här veckan heter Kalte Wellen, Surfen i Norden och är en dokumentär gjord av ett tyskt tv som skildrar Deutsche Surf. Från utvandrarna i Klittmöller och Ty i norr, via öjägarna kring Sylt i väster, ända bort till våra närmsta tyska grannar på andra sidan Östersjön. Den här filmen kändes till en början som att den hade lite väl mycket övervikt åt surfprat istället för surf-action. Framförallt eftersom min tyska inte är vad den kanske borde vara. Men så, tio minuter in i filmen upptäckte jag att det fanns ju engelsk text på Youtube. Och då blev det plötsligt ganska intressant att höra likasinnande förklara lockelsen med kalla skräpvågor. Eller som en av karaktärerna uttrycker det, Wir Finden die Welle. Det betyder väl ungefär, vi hittar väl en våg? För dig som inte hade tyska i skolan. Kolla in den här filmen nu, via länken här nere och framförallt, skynda dig till norra Tyskland nu innan alla andra tyskar hittar dit. Från video går vi vidare till audio. Det har blivit dags för veckans vax. Ljudvågorna som hörts mest denna veckan kommer från den här. Funky Kings självbetitlade första och enda album från 1976. Om du sitter i bilen på väg till en surf och behöver något gött att lyssna på längs vägen då kan jag varmt rekommendera låten med det passande namnet Highway Song inom parentes Drive Drive Drive. Den går så här. Drive, down the highway Till I get where I wanna go Ja, och sen efteråt, när du är på väg tillbaka men du har surfat så där länge så att du har glömt vägen hem, då kan du bara sätta på B-sidans Help to Guide Me och den låter lite mer så här. Funky Kings alltså. Kolla in dem och alla andra musiktips här från programmet på spellistan Veckans Vax på Spotify. Okej, okay, det blir det dags att se vad som har hänt i surfsportens värld. Det enda europeiska stoppet på VSL-touren är bara en vecka bort, men mitt fantasylag är redan komplett. Jag går som vanligt helt på magkänslan, jag vågar vägra johnny Johnny. Och jag hoppas på några skrällar så kanske jag tar mig in på topp 20 000 när året är slut. Vänteperioden i Portugal öppnar på onsdag. Missa inte det! Eller ja, det kan du i och för sig göra, det är inget kul i början ändå, men missa inte finaldagen i alla fall! En surfare som är ständigt aktuell finaldag eller inte är ju såklart Kelly Slater. Just det. Så, för att få en samlad bild av surfvärlden här och nu så tänkte jag att vi skulle kolla till lite vad geten har gjort sen sist. Det här är kelly Kellykollen. Vi tittar in i kikaren och vad får vi syn på direkt om inte 51-åriga Slater i en helt vansinnig sandbanksbarrel på North Shore. Som avslutas med kanske årets mest rimliga claim. Lite längre bort tog han sen ett snack med den gamla trubbaduren Jack Johnson som var ute på en fisketur på hemmaplan. Slater hamnar ju även i fokus direkt i första avsnitten av säsong 2 av Make or Break som finns ute nu på Apple TV+. Ännu en anledning att skaffa ytterligare en streamingtjänst, men att återse den där osannolika segern på Pipeline är ju värt månadsavgiften bara det nästan. Om vi sen zappar över till Netflix så går det faktiskt att få en Goat-fix även där. I dokumentären om Pamela Andersons liv, i vilket Kelly såklart flimrade förbi under några snabba år, och som inte detta vore nog finns även ett nytt två timmars avsnitt med Slater i podcasten Armchair Expert. Fullproppat med gamla och nya stories om allt från hans mörka barndom till den stora ljuspunkten vid 50-årsdagen i fjol. Det är ju svårt att överdosera Kelly, så tugga i er detta nu så länge så fortsätter jag att hålla koll i kikaren och återkommer snart med en ny rapport. Vi lämnar den ständigt aktuella Slater och sporten för den här gången och tar en titt på den aktuella prognosen. Fågorna kanske gör en kort comeback nu på lördag när en liten nordlig puff rullar in. Sen blir det en paus igen och det är först i slutet av nästa vecka det verkar röra lite på sig igen här borta. Det här var allt för den här gången. Nästa veckas sammanfattning hittar du på vindenvbg.se och så ses vi här igen om två veckor med ett nytt fullproppat avsnitt. Tills dess, ha det bra!